Hej och välkommen till kanalen. Och som ni ser så idag så snöar det ute. Det verkar komma ett litet snöväder. Så att, men jag hoppas att ni kommer kunna se mig ändå. Idag så tänkte jag ta upp det här med som jag har funderat lite grann på kring portabel fiskutrustning. Och speciellt just att ta med sig grejer utan att det för den skull behöver ta upp mycket plats eller så. Det var mindre så höll jag på med flugbindning. Och min tanke nu var faktiskt att damma av de grejerna och helt enkelt istället för att tanken att ta med sig en krok med en fiskelina ut i skogen och ha som backup. Där man då i så fall måste söka bete och sätta på kroken. Så binder jag helt enkelt den absolut enklaste modellen av fluga. Och så på den så sätter man på en fiskelina. Stoppar in påse. Liten påse som jag skulle kunna om jag vill. Stoppa in i en av mina fickor på jackan. Så man alltid har med sig detta. Vars man än är och vad man än gör. Fördelen med det som jag ser det är att du har redan betet på. Och den fluga jag nu har tänkt göra den liknande har jag i varje fall fått både harr och öring på. Och här pratar vi då mindre bäckar. I princip från inlandet om man säger så. Kanske inte de större sjöarna. Det kan bli lite tuffare att nå ut då. För det blir en lätt fluga. Så min tanke är egentligen att jag har gjort den här flugan och fått till den. Så kommer jag ta med mig den ut i sommar här och testa den helt enkelt. Men nu tänkte jag först och främst visa hur jag gör den här flugan. För detta ändamål så använder jag då ett städ. Och det går i princip att använda vad som helst. Är man ute i naturen så kan man ju använda sig av... Är man ute i skogen så kan man sätta fast kroken på en stubbe till exempel. Så det är inget måste att ha. Till detta så ska jag ha en krok och det här använder jag då 12-ans. Det blir kanske inte de största fiskarna man får. Man skulle kunna tänka sig komplettera med en större krok och använda fisken man får upp som agn i ett senare skede. En sån här ask kostar kanske 50 kronor. Det är 25 stycken så att det är inte det billigaste. Men det går att använda vilken typ av krok man än har. Så det är ett tips. Så tar jag den och sätter fast på städet så. Till detta så använder jag då en trådrullshållare och en tråd. Börjar först enkelt att fästa tråden. Det här blir som ett underrede då till underdel för fästandet av nästa del då, som jag tänkt ta. Men återigen, det här är verkligen bara basic. Ska se om jag hittar en sax här. Jag ska få komma lite närmare. Så. Till detta då så kommer jag använda mig utav, i princip så kan man säga att det är nästan som motsvarande lite bomullstrådaktigt. De här är redan färdiggjorda och finns både i olika format och glittrande och så. Det jag hade tänkt ta det är den här färgen. Och det går ju att hitta, det här kan vara, har man en hund så kan man ju ta hår från hunden och så vidare som ligger där och dräller eller nästan vad som helst. Dun från en fågel. Om man hittar det. Nu vart det här alldeles för mycket så jag ska ta bara ytterst lite.
Det man då gör det är att man helt enkelt använder den här delen och så sätter man det på linan. På tråden och så snurrar man det. Och gör det ganska ordentligt snurrandet där så. Nu gör vi ett nytt försök. Linan gick upp lite grann så jag hade inte satt fast den tillräckligt. Sen kan man göra ett litet huvud. Det är i sin enkelhet kan man säga. Det man kan göra initialt är att använda vax, för då sitter det mycket bättre. Nu hade jag vaxet i en annan låda någon annanstans. Sen då kommer knytprocessen och då använder man så här knytverktyg. Här går det lika bra att använda sina egna fingrar för att göra vanlig knut. Men det här är det effektivare sättet som man använder i samband med flugbindning. Så. Ska jag ta fram saxen igen. Det man kan sätta på längst ut är lite vax. Nej, lite lack med det. Tar man bara lite grann. Det är för att knuten ska kunna hålla sig på plats. Och det behövs ju inte om man inte riktigt om man gör det här i fält och har tråd med sig och så, då behöver man inte göra det här. Det här är för att det ska hålla lite bättre bara. Så där. Ja, då har jag då gjort en fluga. Och det jag tänkte man skulle vad man då gör helt enkelt är att man sätter tråd på den här lina, snurrar ihop det effektivt. Man sätter en liten, för just det vassa där så får man sätta någon kork eller någonting. Det behövs ju bara lite grann för att skydda så att man inte sticker sig. Sen i en sån här påse viker man ihop den här. Har den i fickan. Till exempel så skulle man kunna till och med limma fast det, tejpa fast det på prylar man redan har i fickan till exempel och stoppa ner. Nu ska jag fixa det där. Jag ska fixa det där sen. Men det jag ville visa med det här egentligen är att man skapar och förbereder det så pass bra så man slipper både knyta lina och söka någon form av agn på något sätt. När man får den första fisken och det må hända att den är liten, då kan man ju använda den som agn på en större, till exempel metkrok istället. Om man nu vill ha med sig ytterligare någon krok som är lite större. Så det var mitt tips helt enkelt. Förbered och gör i ordning så att du har med det alltid och gärna färdigt. Det blir både roligare och enklare att fiska. Ha det bra så länge. Hej!